ju om det bland annat att svaret, de har övat nu i det skådet, röra svenskarna, utan svenska folket gör så blir det nu bättre förhoppningsvis. Nej, jag känner det bättre. Solen är fin här och allt och... Men det finns liksom, vi har ju har det bra i Sverige. Det finns ju tredje världen. Det finns en annan värld ute i Sverige. Men om man tänker så, man kan inte tänka på hot, grannor. Till exempel, vi bor i Sverige. Vi har mycket problem i Sverige. Vi kan inte tänka på Danmark. Men vi är ju från connection allihopa människorna. Så vi måste hjälpa dem också. Och hur kan vi hjälpa? Hur? Genom att folk vaknar upp. Alltså, vi måste börja sprida det som att folk kan inte lita på politiken. Folk måste börja säga ifrån. Det räcker stort. Men vem ska bli politik? Är ni utan politik man lever på en land? Utan till exempel polis, den dom har stort. Ingen systembolaget. Ingen dom man lever. Jo, alltså gå från A till Ö. Den perfekta utopian. Den men jag tänker den är bra. Måste alla, till exempel du, måste du klara sig själv. Jag kan med sig själv sen, går bra, så går. Okej, tack. Yes, tack till dig. Tack. Tack. Vi ger Connor TV. Kul att jag blev amalgamsjuk för ungefär 47 år sedan. Och de satte in amalgam när jag var 7 år, tandläkarna. Jag har varit hemma nu i 24 år, legat det mesta. Jag har fått gå i åratal med verk för att de har rotfyllt. Och sen hjälpte inte det utan det fortsatte att verka. Så har de rotfyllt om igen. Och hållit på så jag har fått gå åratal med stenhård verk. Plus 3 operationer i munnen som varit fruktansvärda också med stenhård verk. Utan någon smärtlindring, inte en värktablett som har hjälpt. Mm.